Då ska jag lösa den här uppgiften. Och den här uppgiften, den ser ju lite konstig ut. Det jag får börja med att göra, det är att utveckla parentesen här. Så f av x är lika med första termen i kvadrat. Och det blir ju e upphöjt till x inom parentes upphöjt till 2. Och då blir det upphöjt till 2x här. Vi kan skriva det lite snyggare kanske. 2x sådär. Sen blir det plus och så blir det 2 gånger den. Så 2 gånger e upphöjt till x gånger e upphöjt till minus x plus e upphöjt till minus x upphöjt till 2. Och det blir e upphöjt till minus 2x. Sådär. Nu får vi skriva det här lite snyggare. Så f av x är lika med e upphöjt till 2x plus e upphöjt till x gånger e upphöjt till minus x. De här två tar ut varandra. Så jag får en 2 där och så sen blir det plus e upphöjt till minus 2x. Sådär. Och nu kan jag derivera här då. F prim av x. Tvåan kommer ner så blir det 2 e upphöjt till 2x. Derivatan på 2 den är 0. Så blir det minus 2 som kommer ner här. Så det blir minus 2 e upphöjt till minus 2x. Så där. Där har jag derivatan. Och om jag ska bestämma f prim av 1 så sätter jag in en 1 istället för x. Så blir det 2 e. 2 gånger 1 det blir 2. Så där minus 2. Och så blir det e. Och minus 2 gånger 1, det blir minus 2. Sådär. Det här är det exakta svaret. Och om jag ska skriva ett närmevärde, f prim av 1. Om vi skriver det med 2 decimalers noggrannhet så måste jag använda miniräknaren. Så då trycker jag 1 här och så skriver jag 2. Och så e upphöjt till 2 där. Minus 2. E upphöjt till minus 2. Så där trycker x och då får jag 14,51. 14,51. Så där.